Juliet har hamnat i grupp med Sandra och Gabriel. Och de oroar sig alla för om hennes röst ska hålla. Jag är jätteledsen för hennes skull, för det är inte kul att vara hes. Men alltså, det finns inte så mycket vi kan göra. Om jag gör dåligt ifrån mig så hoppas jag att det är jag som åker ut, inte någon annan. Ja, Juliet, hur mår du? Mår helt okej. Gör du verkligen? Under omständigheterna. Ja. Du låter ju väldigt hes. Jo, jag har lite problem med rösten, men det är sånt som händer. Jag har varit dålig under hela slutvischen, men det var i morse det blev som värst. Mm. Men jag ska göra mitt bästa, verkligen. Mm. Jag ska kämpa på. Hej. Tja. Hej. Är du laddad, Gabriel? Ja, verkligen. Du står som en fotbollsvakt. Ja, faktiskt. Vi sjunger någon gång. Fotbollsvakt, menar jag. Ja, jag vill sjunga nu. Hur mår ni? Hur är halsarna? Hur är kroppen? Hur är hjärnan? Det verkar tveksam, Juliet. Ja, det är väl lite sådär. Vad är det som har hänt då? Jag var sjuk innan jag kom hit, så att sjunga på det, det är inte det bästa. Nej, det är men nu är det som det. Ja, men det är rätt. Men det är bra att veta om i alla fall. Varför valde ni den låten ni har valt? Ja. Vi tog bort tre direkt. Jag bara, jag vill köra Westlife. De bara, nej. Jag bara, fan. Jag ville köra One Direction, men det var inte så uppskattat. Nej, det var inte. Ja, spännande. Kör igång. På scenen har vi Juliet, Gabriel och Sandra som precis ska visa juryn hur de har lyckats med sitt grupparbete. Riktigt bra jobbat! Ni lyckades behålla er identitet samtidigt som att ni bildade en helt ny grupp. Jag tycker det är jättebra. Jag tycker jag är så stolt över mina små kycklingar på scenen. Jag tycker ni är individuellt helt fantastiska. Inte några sura toner, glädje på scenen. Och du ser ju helt galen ut som står i startsträckarna, Gabriel. Ja, jag blir allihopa. Det är bara ett stort plus. Så jättemycket. Tack så mycket. Tack ska ni ha. Det var helt galet. Jag var såklart jättenervös när jag gick in. Att jag inte kommer rösten att hålla. Jag tänkte att den skulle spricka någonstans, men den höll. Jag känner mig så otroligt glad att jag fick sjunga just med Juliet och Sandra. Alla bara nailade det liksom. Så det gick ju skitbra. Vi gjorde det så som vi skulle göra det. Och så var juryn glad. Då känns det... Alltså, om man åker hem nu så är det så här. Det gör ingenting.